och vår reporter på plats, Björn Geijer. Mm, så ser det ut. Priset till månadens spelare i Allsvenskan. Och han som kommer få det här första priset finns bredvid mig nu. Vem är det? Jag tror att många av er har gissat. Det är Kristoffer Nyman i IFK Norrköping. Stort grattis! Tack så jättemycket. Månadens spelare i april. Vad säger du om din start på säsongen? Nej, det har känts jättebra. Både för mig och för hela laget. Vi har spelat väldigt bra fotboll och främst har vi varit starka hemma. Men som sagt, det var roligt att spela hittills. Och till det här priset följer också en check då på 10 000 kronor som går till IFKs ungdomsverksamhet. Vad betyder en sån här utmärkelse för dig? Självklart, det är jätteroligt. Det visar, eller det är lite kvitto på att man har gjort något bra hittills. Men som sagt, det är många matcher kvar och det ska bli fler, så det ska bli roligt. Idag har ni ju Jönköping här på bortaplan. Vad tror du om dagens match? Jag tror det blir en riktigt bra fotboll faktiskt. Gräsmattan ser riktigt bra ut och bra förhållanden, bra väder och allting. Mycket folk, så det ska bli roligt. Mm, då har ni träffat den första pristagaren när det gäller månadens spelare i Allsvenskan. Kristoffer Nyman, IFK Norrköping. Kan vara kul att höra vad ni i studion tycker om det valet. Ja, det passar ju bra, för ni sitter ju i juryn tillsammans med allsvenska lagkaptenerna och Stefan Lundin, svensk elitfotbollsdirektör. Varför Nyman bäst? Ni hade ju honom etta båda två. Nej, han har ju varit väldigt stark under våren och i Norrköping som har imponerat på de flesta, tror jag, så har han ju stuckit ut och på något sätt burit en del offensivt ansvar, får man säga. Jag tycker han har överglänst Kujovic och det säger en hel del. Jag tycker det finns en enorm bredd på registret hos Kristoffer Nyman, och om han bara tränade 50% mer avslut varje vecka än vad han har gjort tidigare, så att han kan slipa den delen i sitt spel, då är det där en blivande landslagsman, inte minst när förbundskaptenen heter Janne Andersson.